Jag hoppas att allting funkar nu. Jag är lite vet. jag försökte streama Dungeons & Siege innan och det är bra förutom att jag dolade tiden. Och förutom att ljudet inte funkade. Och jag vet inte om jag ska säga att det gick bra. För sig. Men vadå? Det gick väl bra. Nu är det så här, att jag hör spelet lite högt, men jag tror att ni hör knappt spelet alls. Och orsaken till det, för att jag har begränsade möjligheter att bestämma över min egen, allting. Small characters, such as this person, can use exit hatches. Explore new areas. Så att om jag typ... Oj. Om jag typ verkar bete mig som att ni hör saker som ni faktiskt inte hör. Ja. Så vet ni varför. Det är inte meningen. Jag ville verkligen spela Dungeons & Siege, men jag är lite för trött, så det gick ganska dåligt och spaken började. Och så verkar inte ljudet funka, jag vet inte om det var en internetuppkoppling eller någonting annat. Någonting är det i alla fall. Vad hände här nu? Nu blev det en bro här, men jag kanske inte är klar här. Hallå, det finns massor att gräva upp och sånt. Men va? Har jag stängt in i någon himla... Hej du. Ja, okej. Ja, men det var ju blåa pluttar där, förstår du. Gräv här nu. Men gräv mera. Mera gräv. Gräv, gräv, gräv. Så. Kolla, bygg en trapp eller... Vad byggde du fått? Ja, who knows. Space. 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 Hej igen! Om det är någon som tittar på det här någon gång. Så är det här mitt haveri till streamingförsök. Seriöst. Jag vet inte vad jag gjorde för inställning, eller vad det är för fel på vårt internet, eller vad det är för ett strul. Men jag stängde av videon eftersom det inte kom tillräckligt mycket med data. Och jag hade ställt in för hög strömningshastighet eller någonting, jag vet inte. Eller så var det bara glitch i systemet. I don't know. Men nu är vi igång igen. Jag vet inte vad ni missade för jag märkte inte när det här slutade. Så att, ja. Så kan det gå, helt enkelt. Vi får göra det bästa av situationen, helt enkelt. Ah, jag rörde ner i vattnet. Det var inte bra. Är jag på rätt sidan, eller? Ska jag ta här hållet? Eller är jag nu där jag börjar? Jag tror jag är tillbaka. Hoppsie daisy. Vi får försöka... Okej. Okay. Wee! Som jag sa innan, jag vet inte om det syns eller inte, men jag kommer att lägga den här videon i osynlig sen. Sen kommer jag tanka ner allting från YouTube. För det här står inte på min dator, det sparas bara på YouTube, vilket, ja, jag vet inte hur, oj, jag vet inte hur man kan göra det på annat sätt. Så att, sen kommer vi, det var något här, kan man klättra eller? Nej. Så sen kommer jag liksom göra lite light editing om man säger. Och
lägga ut alltihopa i en fantastisk vid. Så om ni undrar varför jag sitter och pratar när jag ser att det inte är några inne, så är det för att jag vet att det kommer gå att höra mig sen. Men det syns ju inte i videon sen, så att egentligen var det onödigt av mig att säga det här. Det är ett stup här, vad ska jag göra? Hallå? Sen har jag även lekt med tanken att faktiskt... Det var härifrån jag kom, eller hur? Att faktiskt streama... Sims. Jag vet inte. Det känns som att det inte är en grej jag gör, men det skulle ju kunna bli det. Who knows? Okej, okay, okej, okay, men gå tillbaka. Jag kommer ju bara dra ut det här. Hallå där. Hur är det meningen? Och hopp! Sådär ja. So much monies! Doktor, vänta lite och gräv. Gräva, gräva, gräva. Gräva mera. Kolla, en raptorklo, det är bra. Ja, det var visst en helt, ett helt skelett. Av det berömda segdjuret som levde i förhistoriska tider. När människan inte hade blivit uppfunnen ännu. Kreationism alltså, annars hade människan inte evolverats fram. Oh, vad läskigt det var där inne. Där tänker inte Dr. Grant gå in. Roblox, är det ett spel eller? Det låter roligt. Det låter som... Det låter ungefär som Lego fast med robotar. Eller? What is it? I will google later if I remember. Och det kommer jag, för jag kommer ha chatten uppe tills jag stänger av. Så det kanske jag kan köra. Någon gång. Inte idag. Men en annan dag. Ska jag inte trycka... Ja. Trycker på fel knapp. Jag bara, varför händer ingenting för? Oj. Okej. Okay. From fossil evidence we know Calamimus should have others. Jurassic World Genesis are working hard to refine the de-extinction process to bring... Feathers, antar jag. Look, Gallimimus! Gallimimus! Aha, okej. Okay. Nu är det så här igen. Vem är jag? Pengar! Jaha, man ska typ inte springa runt där. Man kan ju hoppa då. Jag missar ju alla pengar. Hallå? Ah! Det går bra nu. Men jag vill bara Alex. Att hon hoppar mycket bättre. Vem är jag ens nu? Ja. Ah! Look at all the blood. Kommer de inte säga att... Han har en kyckling med sig. Det är tydligen okej att kycklinga.
Something went wrong. I'm gonna go get the power back on. You can't just stroll down the road. You know? Ett vapen! Jag ska ha ett vapen. Jag vill skjuta dinosaurierna. I know how to follow a schematic. Ja, jag säger alla mina favoritrepliker, vilket är nästan allihopa. Ifall de inte säger dem så vill jag ha med dem. I love this movie. It's such a great film. Mr. Arnold, no lieutenant, your men are already dead. Good movie. John, I'm in. 20, 30 feet. Okay. Save and continue. Yes. Det betyder, alltså, spoiler alert. Det betyder att någonting snart kommer att vara mycket svårt. Alltså, man kanske eventuellt dör. Annars finns det aldrig checkpoints. What do you mean dead end? Jaha, för att jag har ingen nyckel. Men till skillnad från i filmen så har jag inte bråttom. Titta här! Jag har hittat någonting alldeles utan någon som can read a schematic. Titta! Jag har en nyckel! Pipes. Kan de inte börjat med det liksom? Kan man ju tyckt. Men man vill ju ändå inte det, för man kommer ju ändå bara fram till dinosaurierna då. Move out of the way! Här skulle jag trycka nummer ett. Så. Jaha, för vi, vi kan inte hoppa upp där, vi måste ha en ramp. Det är mycket viktigt. Du. Men, hallå, varför kan jag inte få komma framåt? Så, tack. De här, det här kan inte vara bra. Kan vi... Ja, men... Hade inte du gått över här? Nej, men kom inte hit! Vilket ljud han gjorde. Oj då. Jaha. Är det på det viset? Vad är det här då? Vad hände? Nähä. Men är det här bra eller vad då? Jag fattar inte. Vad är det som händer förutom att det börjar pysa där? I don't get it. Det här måste vi säkert vrida på. Så där, nu har vi lagat det där. Det är viktigt. Okej. There's a dinosaur over there.
Han såg inte tillräckligt still så jag kunde skjuta honom. Jag såg att han gick hitåt. Blink, blink, blink. Dr. Settler, would you please come over here and dig in the pile of feces? Thank you. Hittar något eller? I don't know. Ah, massa bitar. Bitar, bitar. Så där ja. Men jag har inte med mig den där snubben. Så det går inte, förstår du? Jag har jättemycket pengar, ja. And I gotta catch them all. Jag är egentligen en sån här Grindelwald-anställd som bara, det är pengar här, jag måste ha dem. Hur ska vi komma förbi där då? Jaha, okej. Va? Var är hon och snackar? Jaha, hon är här. It says high voltage. Du har ju bara stått där, inte har du sett någon himla låda. Hon ljuger. Slå sönder ett bord, det hjälper alltid. Du. Här. Fullständigt normalt. Oops. Okej. Jag ska bara bygga ihop det först, precis som i filmen. En. Vad är det meningen jag ska göra? Charged. Men man måste ju få trycka på knapparna också. Mr. Arnold is dead. We can't. Why not? Because we'll be hunted. Jag tror att det är något i buskarna. Du. When I say go, run. Where's the shed? Hittar du en blomma eller? Han har en blomma. Ja men så där ja. Alltså när man blir jagad av Nils riktigt att stanna och vattna. Mest för att det där ska nog hända i och för sig. Nej men man kan skjuta där. Kolla. Vad är det som kommer ner? Typ små ägg eller vad? What's this? I don't know. I don't know. Ah, ja. Är du snurrig igen? Men hallå. Är det bra? Wee!
Här kan man vattna. Ja, vad bra. Nu kan han komma upp också. Du. Skjuta här. Oj, men du. Här kommer jag. Jag missar. Ja. Man kan inte lyckas med allting. Nu då. Så. Sköt visst en pil i luften där, den fastnar. Varför går han så långt? Jaha. Side. No, it's not. What? Man kan inte klara upp en raptor. Det går inte. Alltså så här är det. What do you do if you meet a raptor? Nothing, it's gonna kill you. Det är liksom, det är kört bara. Bara ge dig en gång. Men det är verkligheten, det här är ju spitt. Oh, där luktar det bajs, du får komma hit. Tjoho! Jag kan fortfarande inte komma över att hon bara hoppar ner i bajset. Tada! Och jag bara känner så här, det ligger bajs kvar där. Man kanske borde leta mera i det. Så vad är det här egentligen? Det kommer ju bara ner så här bollar. Jag fattar. Oj. Hej då! Så, brosigt! Är du vaken nu? Hej! Vill du sitta här? Jag kissar. Då får du gå och kissa. Men du måste följa med. Ja, jag måste följa med. Jag kommer tillbaka. Om en stund. Så där. Nu. Var var vi? Jo, just det. Vi höll på att uppätna en dinosaurie. Men det gjorde ingenting, för man kunde visst klå upp dem bara. Då gör det ingenting. Vad är det för en attiralj? Jag tror jag ska byta karaktär. Jag tror inte jag ska stå där. Vad konstigt. Aha! Jag förstod inte ens vad problemet var innan jag löste det. Ja, mitt kaffe är kallt. Men det är fortfarande gott. Oi. Här ska du se. Jag tycker man kan hitta någonting spännande. En dinosaurie!
Se! De är inte ens farliga, man bara klor upp dem så sticker de. Vad är det här? Men jag fattar inte! Ska jag kasta den eller? Ja, uppenbarligen. Nej. What? I've got her. Shoot her! Jaha, jag ska hålla reda på vart hon är. Okej, okay. För att jag chansade ju bara. Men det verkar ju ha gått bra ändå. No, you haven't. Okej, okay, maybe he does. Jag har ursäkt att jag byter till engelska. Rätt som det. LOL. Men jag har lite svårt. När någon pratar på engelska så vill jag också göra det. Då skulle man ju kunna tänka sig... Åh, kolla! Jag har klarat banan! Woohoo! Man skulle kunna tänka sig att jag gjorde videos här på engelska, men jag tycker inte att jag pratar lika bra på engelska, så jag gör videos på svenska. Men jag slänger in en massa engelska hela tiden eftersom jag har alla spel på engelska. Undrar om man kan byta till svenska på det här. Shit, vad fånigt det skulle bli i så fall. Liksom... filmcitaten skulle ju bli helt... weird. Nu är det nästan så här, va? Är banan redan slut? Jag var ju liksom inte riktigt färdig med att spela. Men jag tror att med tanke på vad klockan är och allting så är det ändå väldigt lagom för mig att sluta nu. Jag behöver också äta frukost. Och nu är Ida vaken också så hon vill nog också ha frukost. Tror jag. Och vi låter sambon sova för han har varit väldigt stressad och... trött den här veckan. Så nu tänker jag sluta streama igen. så ni får ha det jättebra tills nästa gång vi ses. Hej då!